Du lyssnar på Metanol, en Speedway-podd i samarbete med NordicBet, spelbolaget med de bästa oddsen på nationell och internationell speedway. Stalllyktan, en av de mest anrika pubbarna i hjärtat av Örebro. Speedway Grand Prix på Friends Arena. 130 km i timmen. Utan bromsar. Se världens bästa speedwayförare göra upp live på Friends Arena den 23 september. Biljetter på friendsarena.se. Kickpunch.se, en av de skarpaste illustratörerna och designerna på marknaden. Hej och välkommen till Metanolens Speedway-podd. Det här är avsnitt 52. Mitt namn är Anders Andersson och ja, jag hoppas någonstans där ute att vi har med oss Simon Nyman. Är han med idag? Ja, jag är med, Anders. Du är det. Det vore lite jobbigt om du startade inspelningen och jag inte är med. Ja, ja, men det är teknikens under här nu att vi fortfarande kan göra det här varje vecka. Ja, men alltså det är ju fantastiskt hur det fungerar så att säga. Ja. Ja, jag vet inte. Ja, nej, men det är ju skitcoolt. Mm. Ja, hade jag varit för några år sedan så hade det inte här funkat. Men återigen, jag sitter på en camping igen. Ja. I husvagnen, men jag kör på 4G och det verkar ju funka hyfsat i alla fall. Ja, det tror jag. Jag gillar att vi kör alltid liksom de här campingställena och 4G när vi ska ringa upp en massa gäster och sådär, eller hur? Ja, ostabilt. men nu är det onsdag kväll i alla fall och ja, normalt sett spelar vi in på torsdagen, men det passar oss bättre att köra det här idag på en onsdag och ja, det har inte hänt så mycket, Simon, i speedway-världen. Nej, det har det ju inte gjort. Det var ju rain-off reservdagen här igår och vi har inte haft så mycket rain-off i år heller, även om det har varit någon enstaka. De har lyckats köras av tidigare. Mm. Så att, den vart ju oanvänd och en kanske välbehövlig paus för många förare, kan man säga. Ja. Att lagen får återhämta sig lite grann. Och, ja. Och sådär. Ja, så kan det absolut vara. Vi har ju i alla fall ett uppdrag att slutföra. Och vi är tillsammans med Friends Arena, ett samarbete som vi har inlett. Och som ni säkert har hört i vårt intro. Vi kommer ju lägga lite fokus på dig då. Ja, men så får det bli. Det är väl en jätterolig grej. Och jag... Personligen, jag måste säga det rakt ut, jag måste be om ursäkt nästan, känns som, nej, det kanske jag tar i. Men vi var ju förra veckan när vi spelade in så var vi ju väldigt nöjda över föregående avsnitt. Mm. Vilket har varit succéartat och fått väldigt mycket bra kritik. Förra veckan så testade vi någonting nytt, jag satt på ett café där och spelade in och det måste jag säga att det varit en stor flopp tycker jag, men... Så får det kanske bli ibland. Jag hoppas att det inte varit så dåligt som det kändes. Men jag känner att där ska inte jag sitta och spela in fler gånger. För jag fick inte fokus. Jag var inte riktigt med i matchen, kände jag. Nej. Men nu är jag hemma och jag är laddad och taggad för att göra bra. Ja, du behöver vara helt taggad. För att nu måste du ha pennan i största hugg. För att vi ska ju tävla ut biljetterna nu. Två biljetter med GP-pass kan man vinna. Och ja, hur går tävlingen till, undrar ju alla? Ja, det är inte så svårt egentligen. Ni kommer kunna det här innan avsnittet är slut. För vi kommer få dra reglerna för varje tävlande som vi ringer upp såklart. Ja. Men kort sagt så här. Vi har haft en lottdragning här. Vi hade väl ett 50-60-tal namn anmälda som var intresserade av att tävla om biljetterna. Tre stycken namn har jag dragit fram och de här tre personerna kommer vi i tur och ordning ringa upp. Vi har fem frågor som vi ställer till första personen
Och sen får de hänga kvar. Vi ringer upp nästa person och ställer samma 5 frågor. Mm. Sen får de hänga kvar och så ringer vi upp en tredje person och ställer samma 5 frågor. Och sen ringer vi upp ett så kallat Speedway-orakel. Våran expert. Och han får också svara på 5 frågor. Samma 5 frågor. Om någon av de här 3 personerna som är med och tävlar, om de slår vårt orakel, så får de 2 biljetter inklusive depåpass. Rakt ut bara? Jajamän. Jajamän. Skulle det vara så, vilket vi kanske tror, det som att han kallas oraklet av en anledning, att ingen slår våran expert, så kommer vi ha den av de här 3 personerna som hade flest rätt på våra frågor som får 2 biljetter. Skulle det visa sig att det är flera som har lika resultat, så löser vi givetvis det på något bra sätt eftersom det är en utslagningsfråga. Skulle alla 3 slå oraklet, så får självklart alla 3 biljetter. Ja, det här kan bli en riktig en riktig, vad säger man, holmgång. Ja, det här blir spännande. Men som sagt, ja, det handlar om att slå oraklet i första hand, och gör man det får man biljetter. Om ingen slår oraklet, så får den som har varit bäst biljetter då. Mm. Det är väl kortfattat. Men ska vi prova? Alltså, varför ska vi dröja på det här? Alltså, ska vi köra igång och försöka ringa den första? Du, jag vet inte, tycker att vi ska vänta så mycket mer. Nej, men jag håller med. Let's go liksom. Ja. Jag vill ge ut biljetten. Jag vill prata med våra vinnare. Jag vill höra hur nervösa och spända de är. Ja. Ja, men då provar jag att ringa den första som vi i vår lottdragning har dragit ut. Och det är ett kvinnligt namn. Kul att vi har tjejer med oss, kan jag tycka. Som lyssnar på oss. Och hennes namn är Emmy Malmberg. Vi ska se om det är någon som svarar. Ja, det här är ju alltid lika spännande med teknik. Ja, men vi säger så. Jag ser att det pluppar där lite grann i alla fall. Så att, ja, vi ringer via Skype. Har vi Emmy med oss? Hej Emmy, du hörs väldigt lite. Ja, nu är det väldigt lite. Ja, nu låter det mycket bättre. Nu är det mycket bättre. Tack. Ja, ja. Vad bra. Hej Emmy. Hej. Välkommen till Metanolpodden. Tack. Allt bra? Ja, det är det. Ja. Ja. Du ska vara med i vår tävling och tävla om 2 stycken biljetter till Friends Arena. Jag måste bara fråga dig, ditt speedway-intresse. Hur ser det ut? Det är ganska stort. Det är stort. Jag har varit intresserad i typ 11 år. Jag är bara 19 år, så det har varit mestadels av mitt liv. Mm. Och så hjälper vi till i Morgina, Dackarna. Ja, det är till, så. Ja, det är Smålandshållet. Ja. Så vi ska åka med i helgen. Ja. Mycket att göra inför helgen. Ja, vi ska sälja biljetter och lite samma saker. Så. Ja, vad kul. Så är det hela familjen som är intresserad, så det blir ännu roligare. Mm. Då får du nästan jobbet att veta vem du tar med dig ifall du vinner biljetter då. Mamma, tror jag. Det blir mamma, ja. Ja. Ja, det är här. Tävlingen går till så här att vi kommer ställa 5 stycken frågor till dig och du får svara på dem. Sen får du jättegärna hänga kvar, för vi kommer ringa upp 3 stycken, eller 2 stycken till, så totalt 3 stycken. Sen kommer vi ha vår hemliga gäst som också kommer köra de här frågorna, och den som har bäst resultat mot vår gäst vinner biljetterna. Vinner man över vår gäst, så har man biljetterna direkt. Så, ja, jag vet inte om det var tydligt, men slår man våran gäst, så får man 2 biljetter, oavsett hur många av er 3 som kommer slå honom, så att säga. Ja. Så det har du i egen hand. Men skulle ingen av er slå gästen, så är det den som har flest rätt som får 2 biljetter utav er 3. Ja. Ja. Bra. Och det fungerar så här att Simon kommer sätta igång en klocka här. Och klockan kommer rulla på 45 sekunder. Och jag kommer läsa frågorna. Och vill du passa, så är det bara att säga pass. Och sen så går vi tillbaka i sådana fall när vi har gått igenom de här 5 frågorna. Och ja, och vi kör den sista frågan igen då. Så att säga. Mm. Är du med på den? Jag förstår. Ja. Och du hör oss bra? Ja, det gör jag.
Ja, bra. Kanon. Och Simon, du är med klocka och anteckningsblock här nu. Jag är så redo, så att, ska jag räkna in er? Ja, det kan vi göra. Då kör vi på 3, 2, 1, nu. Då kommer fråga nummer 1. Hur många kubik har en speedwayhoj i elitserien? 500. Vad heter Dackarnas hemarena? GB Arena. Hur många individuella VM-guld, alltså VM-guldtitlar, har Tony Rickardsson? 6 stycken. Vilken förare syns med nummer 53? Sagar. Från vilket land kommer Matti Sagar? Slovakien. Finns det någon fråga som du känner att du vill ändra? Jag skulle se på fråga 4. Det är Linus Sundström. Då ändrar vi alltså, för du har tid kvar. Ja. Fult sånt. Men jag vill mig minnas att ännu ändrar det där. Nej. Fråga nummer 4. Ja. Eller hur? Ja. Vi har en ändring där. Vi har en ändring där. Och ja. Simon, jag hoppas du har koll på protokollet. Vi packar än så länge för att du har varit med. Då gör vi så här, Emmy. Skulle du vinna eller gå till final, så ringer vi upp dig. Är det okej? Ja. Ja. Yes. Vi återkommer med facit också, såklart. Ja, såklart. Vad bra. Ja. Lycka till. Bra. Vi hörs sen. Ja, tack så mycket. Bra. Tack. Lycka till med resten av månaden. Ja, tack. Tack. Hej. Nu ska jag bara gå in på dig igen. Och sen får jag sådär där. Och sen får jag trycka här. Hej, har vi Magnus med oss? Ja, det stämmer så bra det. Härligt, vad kul att tekniken funkar. Du är den andra tävlande här i podden. Okej, just det. Välkommen. Tack Simon. Ja, vi kan dra reglerna för dig lite snabbt också. Men det handlar ju om att få så många poäng som möjligt. Och spöar man vår hemliga gäst, så har man garanterat biljetter till GP. Och är det ingen som gör det, ja, då är det den som har mest poäng som får två biljetter med depåpass. Ja, okej. Ja, det är intressant. Ja, jajamän. Så det är alltså... 5 frågor kommer du få. Ja. Och du kommer ha totalt 45 sekunder på dig ihop med Anders att få höra frågorna och svara på frågorna. Japp. Är du osäker så säger du pass. Och sen går vi tillbaka till den frågan senare ifall tid finns kvar. Ja. Ska vi se hur det här går då? Ja, hör du oss bra eller Anders bra, så att du känner att du kan höra frågorna tydligt? Ja då, men som det är nu låter jättebra. Ja, men härligt. Ja, det var kul. Ja, men funkar tekniken. Och ja, men då säger jag väl... Är du redo, Anders? Ja, men jag är alltid redo. Ja, det är fantastiskt. Men då räknar jag in er till 3-2-1-0, och när jag säger 0 så startar jag tiden på 45 sekunder och Anders börjar läsa frågan. Ja. Då kör vi på 3, 2, 1, 0. Hur många kubik får en speedwayhoj ha i elitserien? 500. Vad heter Dackarnas hemarena? Oj, det vet jag ju. Pass tar på den. Hur många individuella VM-guldtitlar har Tony Rickardsson? 6 stycken. Vilken förare syns med nummer 53? Ska vi passa på den? Ja, passa på den. Från vilket land kommer Matti Sagar? Och där är tyvärr tiden slut. Men fan, nej, det går ju fort. Jag hängde inte med där. Jag var lite för... Ja, det är ju Slovenien skulle jag tro att det är. Men ja. Ja, lite sent. Ett bra svar får vi säga. Men tyvärr kom det lite sent då. Ja, men gud, går 45 sekunder så snabbt alltså. Ja, ja.
Ja, men du var ändå med i tankarna och du hade bra svar. Jag måste fråga bara vart ditt speedwayintresse är fött. Nej, alltså jag bor ju i Värmland då, så att jag brukar väl åka upp till Hagfors där jag var då. Och sen, och jag har faktiskt varit i Kumla här i tisdags. Och så på moderaterna var jag och körde där. Nej, så att jag och sen följer jag all speedway på tvn och allt sådär. Så att det har hängt med sen barnsben helt enkelt. Ja, ja. Mm. Spännande. Ja. Men du, fast vad irriterad jag blev att inte han svarade på frågan. Men du, man vet aldrig vad det här räcker till, vet du. Utan det är så att 53 är Linus. Så kan det vara kanske. Nej, alltså, nej. Det är så här att vi kan bara ha en gäst åt gången med oss på telefon. Jajamän. Så att vi kommer ringa upp dem som får, som vinner över vårt orakel. Alternativt till de som vinner, de kommer komma ringa tillbaka till senare ikväll. Så hör du ingenting från oss så har du tyvärr inte vunnit, men då får du i alla fall höra facit när du lyssnar på podden imorgon. Ja, det ska vi göra. Ja, det ska ni också ha. Och kör på oss och lyssna på podden här framöver. Ja, vad härligt. Stort tack för att du var med så här långt. Tack. Ja, ha det så bra. Ha det gott. Samma. Samma. Tack. Hej. Hej. Ja, det var tävlande nummer två där. Alltså det är fascinerande. Man tänker inte på det själv när man sitter här och bara har facit. Men vad stressande det är att få frågor. Ja, jo, men så är det ju. Det är ju just det här brain freezen som kan uppstå liksom. Och det går ju väldigt, väldigt fort. Ja. 45 sekunder är ju ingenting. Nej. Nej, det är fem frågor. Vi har gjort en tuff tävling. Ja, verkligen, verkligen. Men det är väl inte mycket att fundera på, höll jag på att säga. Vi har ju en tävlande kvar, vad säger du? Ja, men så är det ju. Det är bara att vi ringer upp den sista tävlaren. Ska bara få fram det telefonnumret här. Och det har vi där. Och hans namn är Kalle. Kalle Karlsson. Kalle Karlsson. Och så ska vi bara göra så där. Och sen ska vi ska försöka lära mig det här programmet också. Ja, men det är ju jättebra så här efter 52 avsnitt. Ja, men det går ju ganska bra. Nu verkar det fungera. Ja, men härligt. Så gör vi så där. Och sen så gör vi så där. Och sen så ringer vi just nu. Ja, spännande. Får vi se. Ja. Får vi se vad som händer. Om det är någon Kalle som vill svara. Vi har ju faktiskt reservpersoner också. Om det skulle vara så att det är ingen som svarar. Ja, oja, oja. Och alla... Har du Kalle? Ja, vi har Kalle med oss. Hallå, hallå. Hej, välkommen till Metanolpodden. Tävlingen om GP-biljetter. Om man tackar. Välkommen. Ja. Tackar. Ja. Simon, du kan väl dra en supersnabbis för Kalle exakt hur det här funkar? Ja, men vi kör på det. Först och främst, är du nervös eller är du laddad eller liksom, är du redo? Jag är nog mest laddad alltså. Ja, härligt, härligt. Redo vet jag inte, men jag är laddad. Ja, men det är bra. Tävling kommer gå till så här. Du har haft två tävlande före dig. Som båda två har fått svara på samma fem frågor som du kommer få snart. Ja. Anders kommer läsa frågorna för dig och tillsammans har ni 45 sekunder på er att få fram svar på de frågorna. Yes. Är du osäker på någonting så säg pass, för 45 sekunder går snabbt. Ja. Och finns tid över efter fråga 5 så går vi tillbaka till de frågor du har passat på. Ja, okej. Okay. Så är själva förfarandet. Efter dig kommer vi sen att ringa upp våran eminenta hemliga gäst som ska svara på samma fem frågor. Och den eller de utav er tre som nu är med och tävlar som slår gästen vinner per automatik två biljetter med Depopass. Skulle det vara så att ingen slår gästen så är det den utav er tre som har flest rätt som får två biljetter med Depopass. Ja, okej. Så, ja, jag vet inte. Är ni redo? Ja, det är klockrent.
Ja. Om du är redo så är vi redo. Och Simon, du kan räkna ner så tar jag frågorna. Ja, kör. Då kör vi på 3, 2, 1, kör. Hur många kubik får en speedwayhoj ha i elitserien? Oj, 125. Vad heter Dackarnas hemarena? Pass. Hur många individuella VM-guldtitlar har Tony Rickardsson? 6. Vilken förare syns med nummer 53? Linus Sundström. Från vilket land kommer Matti Sagard? Ungern. Finns det någon fråga du vill backa på? Pass på Dackarna och Semmarena har vi där. Just nah. Kan nog fan inte den alltså. Vad heter Dackarna och Semmarena? Ja, det är från 0. Jag kan inte den. Nej, den går fort alltså. Ja, gör det. 45 sekunder är snabbt alltså. Ja, verkligen. Ja. Du, jag måste fråga dig. Jag frågade de andra gästerna förut som var med att tävla. Ditt speedwayintresse, hur finns det och vart kommer det ifrån? Egentligen ingen speedwayintresse från grunden, men har växt fram mer och mer. Ju mer man har sett på lite Grand Prix och sånt. Mm. Det var väl under Tony Rickardsson stora stil som man kikade, började kika. Spännande. Så nej, men det är väl ganska stort just nu, även fast man inte har så mycket koll på små grejer liksom, men man vet kolla mycket Grand Prix, vet vem som leder och vilka svenskar som kör och lite så. Mm. Var kommer du ifrån? Karlskrona från början. Okej. Okay. Mm. Jag bor i Stockholm nu och har varit lite runt i hela Sverige. Mm. Ja, ja. Nu är ganska nära till eller ganska nära, men i alla fall Rospiggarna kan du åka och kolla. Ja, men exakt. Ja. Min favorit för Jason Doyle, så jag har varit uppe och kikat på några gånger. Ja, vad kul. Kul. Roligt. Lycka till tävlingen. Det fungerar ju så här att vi kommer ringa upp dig om det är så att du vinner biljetterna. Annars får du lyssna på podden här i morgon. Ja, det ska jag göra. I alla fall höra dig själv. Ja, men precis. Och facit kommer ju även där då. Ja, exakt. Ja. Det är guld. Ja. Nej, men så lycka till så här långt. Och så får vi se om vi hörs snart igen eller ifall du får lyssna på oss imorgon helt enkelt. Ja, guld. Ja. Tack för att du var med. Tack. Tack. Ja. Hej. Ja, det var vår tredje tävlande där. Och du och jag, Simon, vi vet ju i alla fall facit så här långt. Och de som lyssnar vet ju också. Ja, de har ju tid att stanna och gå tillbaka och kolla. Så jag tycker att det här är ganska intressant faktiskt. Men vi säger väl inte mer än så just nu. Fast jag blir sugen på att gå igenom. Men jag vet att du sitter ju med Excel-arket där. Och jag skulle sitta här med mitt ark i husvagnen här och kryssa. Men jag var så till mig när jag läste frågorna. Och tyckte att det här var så spännande. Så att jag har ju halvmissat lite. Det är tur att jag har stenkoll. Ja, men då är frågan vi ringer väl. Ska vi hemliga gäst? Alltså vi ringa kör på. Ja, så drar vi väl facit efter honom om vi inte får det av honom. Ja, och självklart vem annars vore mer lämpad för att svara på såna här frågor? En oraklet från Eskilstuna, Steven Zettervall. Jag hoppas att han svarar nu bara. Ja, jag är med här. Ja, men välkommen Storken. Han är med. Ja, tjena. Hej. Tjena Steven. Nu är det så här att vi har haft tre tävlande här som har varit med i podden och tävlat om depåpass och biljetter till Stockholms Friends Arena GP. Ja. Och nu ska du sätta standarden för om alla eller ingen får biljetter. Okej. Vi kan förklara så att du vet vad som står på spel också, Steven. De som slår dig av de här tre tävlarna, de får biljetter. Och om ingen slår dig så är det den som haft mest rätt som får biljetter.
Okej. Så om du är helt bedrövlig, då får vi ut mycket biljetter idag. Och är du duktig, då får vi inte ut lika mycket biljetter. Nej. Och de tävlande, de har fått 45 sekunder på sig ihop med Anders. Så att jag räknar in er. Och när jag säger kör, så börjar Anders läsa fråga 1. Och sen är det 5 frågor. Känner du osäker eller behöver betänka tid, så säg pass, så går Anders vidare till nästa fråga. Och finns tid kvar efter fråga 5, så går vi tillbaka till frågan som du har passat på. Okej. Så nu är frågan, känner du dig redo för att försvara dina biljetter? Ja, absolut. Är Anders redo att ställa frågorna? Alltid redo. Har jag missat någonting, Anders? Nej, jag tycker det är såklart. Ja, men då räknar jag in er nu. Ja, tycker jag. Och då kör vi på 3, 2, 1, nu. Hur många kubik får en Speedway Hoy ha i elitserien? 500. Vad heter Dackarnas hemmaarena? GHB Arena. Hur många individuella VM-guldtitlar har Tony Rickardsson? 6. Vilken förare syns med nummer 53? Pass. Från vilket land kommer Matej Sagar? Slovenien. Vilken förare syns med nummer 53? Och där är tiden slut! Ja, men så är det ändå. Visst var det klurig, Steven? Ja. Men det var lagom dimension på frågorna, tycker jag. Jo, det tycker jag också. Ja, vi försöker hitta något som passar alla, ja, men alla typer av speedway-intresserade folk. Och ja, Steven, du gick inte full poäng i det här. Missade jag mer än den passen? Nej, det ser bra ut. Jag kan säga att du gick mål på 4 poäng här. Utav 5. Ja. 53an. Vi avslöjar inte det här än, känner jag. Utan jag tänker så här, Anders. Jag har en jättespännande idé nu. För nu har vi Steven med oss på Skype. Ja. Och då tror jag att vi kan ringa upp en gäst. Ja. Och det är ju faktiskt så här att vi har en utav våra gäster som har varit lite bättre än de andra 2. Ja, men det stämmer ju. Om jag har fört mitt protokoll rätt, så har vi ju en vinnare här som också har 4 poäng. Absolut så. Så gör ett försök att ringa upp den här personen, och så drar vi facit där. Ja. Och då vill jag säga att den här personen är väl våran vinnare, eller? Självklart. Det var dessvärre oavgjort mellan gästen och personen i fråga. Men vi har en person med 2 rätt. Vi har en person som har också 2 rätt. Och sen har vi en person som har 4 rätt. Och vårt orakel i Steven Zettervall, han levererar ju i alla fall. Och han har 4 rätt. Det är starkt, alltså. Absolut. Det roligaste här är att ni har rätt på, eller fel på olika frågor. Så att ni kan ju få hjälpas åt. Vi ringer upp vi kan väl säga namnet, eller? Ja, absolut. Emmy, självklart. Emmy, en tjej, Steven. Okej. Ska bara lägga till henne i samtalet här, så ska vi se att det här fungerar. Jag hoppas att det fungerar, och det vore jättekul om hon kunde svara. Gör vi så här, och så skriver vi så. Och så trycker vi. Och så ser vi om Emmy är med oss. Och så får vi gratulera henne. Hon hamnar alltså på samma poäng. Hej, Emmy. Hej, Emmy. Hej. Det här var Anders från Metanolpodden. Och Simon. Ja.
Ja, ja, jag hörde. Och jag skulle bara vilja att vi har en tredje röst med oss här också. Okej. Okay. Ja, Steven Sättervall heter jag. Hej! Hej, hej. Och det är faktiskt så här att du har tävlat mot han som kallas oraklet, alltså Speedwayens orakel. Och det visar sig att du hamnar på samma poäng som Steven Sättervall. Så det här gör ju att du, just du, vinner tävlingen idag. Men det var roligt. Ja. Ja, stort grattis. Ja, grattis. Tack så mycket. Men det är så att vi har inte ännu gått igenom facit med varken dig eller med Steven eller med lyssnarna. Nej. Så att jag tänkte att vi går igenom det här. Ja, tillsammans, alla fyra. Så Anders, om du ställer frågan så kan ni väl, till att börja med ni två tillsammans svara, så ska vi se om ni löser alla fem frågorna nu när ni jobbar tillsammans. Ja. Det roliga var ju att ni hade fel på olika frågor. Okej. Okay. Men den första satte ni i alla fall, båda två, hur många kubik en speedwayhoj har i elitserien. Ja, det är 500. Ja. Vad heter Dackarnas hemmarena? GB Arena. Ja, den var lite lätt för dig. Vi visste ju inte riktigt att du jobbade, men det, så är det ju tävlingar. Så det är ju vad det är. Men ja, sen kom en fråga till som ni båda satte, och det var hur många individuella VM-titlar Tony Rickardsson har. Ja, det är 6. Mm. Och det här är faktiskt den enda frågan som alla fyra hade rätt på. Ja, okay. Mm. Och den tror jag var en av de knepiga, men Tony Rickardsson har ju satt spår överallt och även här. Ja. Men sen, Steven. Och sen tror jag att jag har en gissning nu. På nummer 53. Ja, jag hade ju inte ens en gissning förut. Nej. Ska jag gissa nu först då? Ja, kör. Ja, men kör en gissning. Ja. Martin Vasulik. Ja, då är frågan så här. Vilken förare syns med nummer 53? Och då lämnar jag över till Emmy. Linus Sundström. Ja, Linus Sundström. Det var där rätt alltså. Okay. Uh-huh. Och det skönaste här, Emmy, det var att du ändrade dig. Ja, jag kom på det precis när jag sa att Saga. Så bara, nej, han har 55. Jaha. Det är Linus som har 53. Ja, det var stark. För det var i sista sekund som du ändrade nummer där. Och Steven Masolik är ganska nära, men han har 54. Oj, ja. Ja, 54 är det. Det var, ja. Och sen den sista frågan. Ja, den hade vi också. Det var ju från vilket land Matej Sagar kommer ifrån. Och där vet jag, Steven, du hade rätt. I alla Slovenien, fall. Ja. Det är Slovenien är det ju. Ja, och det var nära med Slovakien. Ja. Du sa Slovakien där. Men det var extremt nära med att det spöade vårt orakel. Ja. Slovenien, Slovakien. Ja, det är nära. Ja. Men, som sagt, du var bäst av de här tre tävlarna som har varit med idag. Och det gör ju att du vinner biljetterna ändå, fast du delar med oraklet. Så du kommer få lite mer information på ett meddelande av oss senare. Men du får 2 biljetter, 2 depåpass och en guidad rundvandring i depån under GP:t på Friends Arena. Tack så mycket. Och så ses vi där. Ja, det är vi. Grattis, Emily. Jättekul att du var här. Ja, grattis, Emily. Tack för att du kom med. Ja. Suran. Och Steven, du får jobba på lite och sen så hörs vi väl nästa vecka i 5 nya frågor. Ja, absolut. Absolut. Ja. Härligt. Återgå till ditt. Jag vet att du har följt upp. Jag vet att du har massor att göra. Superkul att du var med. Oraklet. Ja, från Eskilstuna. Ja. Ja, tack. Härligt. Vi hörs då. Tack båda två. Ja. Okej. Okay. Ja. Bra. Hej. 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 Ja, Simon. Det var ju häftigt. Ja, det här är helt fantastiskt roligt. Vi fick tekniken att funka och vi fick med oss våra 4 gäster då, får vi säga. Vi korar en vinnare och jag vet inte vad mer vi ska säga. Nej, men det är magiskt. Alltså, jag tycker det är så roligt att få
få ge ut en sån här vinst. Och liksom glädjen i att höra hur glad vinnaren blir också. Jag tycker det är fantastiskt roligt. Och som sagt, vi har massor med namn som har anmält sig, och vi kör på nästa vecka med en till tävling, tycker jag. Ja, men det tycker jag. Som sagt, det finns ju hur många som helst. Och vi kommer låta ut fler tävlande som får vara med nästa vecka och tävla på precis samma villkor. Och förhoppningsvis har vi med oraklet nästa vecka också, som vår expert som står och ställs emot er. Men som sagt, spöar ni honom, då får ni biljetterna rakt av. Annars så går guldmedaljen, kan vi väl säga, till den som har flest rätt. Och i det här fallet så, ja, jag är imponerad av Emmy. Ja, verkligen. Jag varit så skraj att shit, har vi gjort för lätta frågor. När hon bara radade upp rätt svar på rätt svar och snabbt gick det. Men sen visade det sig sen att hon var bara väldigt påläst. Det var inte så lätta frågor. Ja, inte så gammal heller. Nej, precis. Bara en sån sak gör att det blir extra roligt, tycker jag. Ja, faktiskt. Det är någonting vi har flaggat för väldigt länge. Att man ska, eller att vi ska försöka lyfta sporten till någonting. Vi vill ha med dem. Den som kommer underifrån, så att säga. Alltså, vi måste få in nytt blod i sporten. Och det här verkligen är en tjej som verkligen lever för det här. Ja, oja. Jobbar i Målilla också där med, och hjälper dackarna. Och alltså, är fantastiskt kul. Mm. Ja, riktigt roligt. Fantastiskt. Jättekul att de hamnar på samma poäng som vårt orakel. Satte Linus där på hårsnudden. Ja, och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, ska vi försöka prata speedway också, eller ska vi njuta av det här taget? Vad känner du? Nej, jo, men det är väl klart vi kan prata lite speedway också. Det är ju så här att det har inte hänt så mycket den här veckan. Så därför passar vår tävling väldigt, väldigt bra. Men vi har haft en tävling i alla fall. Vi har inte haft någon elitserie. Och ingen elitserie, och då tappar vi i alla fall lite fokus. Men SEC har ju körts. Och den kördes ju i Sverige. Ja, i Hallstavik. Tyvärr var det väl ingen riktig publiksuccé. Och det var ju ganska tråkigt väder för dem där uppe. Regnet hängde i luften och det kom i omgångar också, så att det var väl inte helt optimalt, men jag tycker vi fick se en bra tävling med bra racing och ja, man hanterade det på bästa möjliga sätt. Det var en längre paus efter 12 hit och fick dra av lite material eftersom att det hade kommit lite väl mycket regn då, men ja, bortsett från att den pausen blev lite lång så tycker jag att man gjorde ett kanonjobb där uppe med banan och utifrån de förutsättningar man hade. Mm. Ja, trist att regnet ska ställa till det. Ja, nej, men så är det ju. Det är liksom, va? Man kan inte råra över det, men självklart hoppas man ju på 25 grader blå himmel och sol när man ska arrangera en stor tävling i Sverige. Självklart är det så, för man vill ju få dit publiken. Men man kan inte styra över det, utan man måste göra så bra man kan utav det. Och det tycker jag ändå att Rosbyggarna och Hallstavik där uppe, att de gjorde det. De gjorde ett bra arrangemang liksom. Sen, tävlingen i sig då? Ja, det var ganska kul. Vi hade ju ett wildcard med oss från Sverige i Jakob Torssell. Sen vet jag inte riktigt varför, men indianernas Medzinski rapporterade in sent att han inte kunde köra tävlingen. Det var, om jag har förstått det rätt då, efter de rapporterna jag har fått, så är det på grund av kraschen han gjorde i Indianerna. Okay. Alltså i matchen Indianerna mot Piraterna. Ja. Handen sa ifrån det. Nej då. Men det är ju lite synd då för din del, att du hade förväntat dig att ha två förare som var där och lärde sig banan inför kommande elitserieomgångar. Men kul för Sveriges del, det var ju att första banreserv då i Pontus Aspgren fick kliva in och köra som ordinarie förare också.
som fick tre svenskar på startlinjen som körde full tävling. Dessutom så fick vi alla tre svenskarna i topp 6, vilket innebar att Pontus Asken var femma och Jakob Torssell var fyra i grundtävlingen och gick till Race Off Heatet. Dessutom så hade vi kvällens gigant i grundtävlingen i Andreas Jonsson. Ja, fantastiskt kul. Äntligen lite svensk framgång. Ja, verkligen. Det är sånt vi behöver. Ja. Och sen är det så här i SSC att ettan och tvåan i grundtävlingen, de går direkt till A-finalen, och i det här fallet var det Jonsson och Lebedevs. Och sen är det trean, fjärran, femman, sexan, de gör upp i ett race-off hit, sista chansen hit, de två platser i finalen. Och där kör du då Torssell och Aspgren mot Milik och Artem Laguta. Och från det hitet så gick Milik och Torssell vidare till final, så vi hade även då två svenskar i final faktiskt. Ja, ja, det är starkt gjort. Jag tycker att det är häftigt att vi, ja, vi har sagt det här. Det här är ingen dussintävling, utan det här är snäppet under VM-serien. Det här är bra förare som ställer upp på startlinjen, och att vi kan ha två svenskar där är ju skitkul. Ja, men det är ju precis så. Och innan jag ger en åsikt på det du säger, så lär väl dra slutresultatet i tävlingen bara. Och den vanns av Laslav Milik. Före Andrei Lebedevs. Och sen hade vi Jonsson på en tredje plats och Torssell på en fjärde plats. Så lite synd där när Jonsson hade varit så pass stark tävlingen igenom och inte lyckats knyta an säcken i finalen. Men ändå roligt med svenska framgångar och en pallplats. Det gjorde också att Jonsson klättrade från en sjätte plats upp till en tredje plats i sammandraget med en tävling kvar. Ja, det blir spännande det där. Det är en tajt serie. Ja, men nu är det tajt. Lebedevs har ett litet försprång med 4 poäng före Milik. Och sen från Milik så är det 2 poäng ner till Jonsson och Laguta på en delad tredje plats då, som i sin tur har 6 poäng ner till Kasperczak. Så att ja, det... Visst, Lebedev ser väl ut att vara en favorit inför avslutningen, men det finns definitivt mycket kvar att köra om. Ja, men det gör det ju. Men även om vi kanske har en topp 3 nu klar, om ingen gör fullständigt bort sig. Ja, det är ju framförallt tredjeplatsen det står mellan då, Jonsson och Laguta på samma poäng där. Sen är det väl, ja, jag skulle säga att Milik, Jonsson och Laguta, de slåss om silver och brons, och Lebedev känns väl som att gör ingen katastrof så tar han guldet. Kul grej i alla fall att vi har den här tävlingen också. Förutom GP:t. Ja, jag tycker det. Och det är tråkigt att se, för jag har läst ganska mycket negativt efter tävlingen. Och jag förstår inte riktigt varför. Okej, berätta. Ja, men jag har försökt hänga ner på lite sociala medier och ställen. Och många säger liksom att det var en skitdålig tävling. Och det är klart att det inte kommer mer publik på en sån här lågstatustävling. För det finns inga namn som lockar publik. Och det är det ena med det sjunde med det tredje. Och då frågar jag mig, vill man ha samma startfält i SCC som i GP? Vad är då vitsen med att ha två olika serier? Självklart, SCC är inte samma status som ett GP, för det här är EM och GP är VM. Och jag tycker att det snarare är helt rätt att det är som det är nu, att det inte är någon GP-förare med, för då har vi verkligen en underserie till GP:t. Ja. Likt Formel 1:s GP, eller högsta klass, och sen GP2. Och här har ju då fler skörare förare chansen att visa upp sig i internationella tävlingar med internationellt motstånd. Och de bästa förarna här kommer ju definitivt få ögonen på sig från GP-serien så småningom, och kanske ha en chans att få ett wildcard vidare dit. Inget bra samarbete, men det är ändå att de bevisar sin förmåga så att säga i en sån här tävling. Men du har alltså hört uppgifter om att det finns anledning till varför man inte åkte på SEC? Ja, det har läst, om man säger, det är många som är positiva också, absolut. Men
jag har läst en del negativa kommentarer med där man då motiverar att anledningen till att det var så lite publik var självklart dels vädret, men också att de tycker att det är ju inga namnkunniga förare med, så varför ska man åka och se en sån tävling? Nej, och, nej, det är synd att man resonerar så. Oftast, ja, men det är som jag säger, den bästa tävlingen varje år är ju JSM. Ja. Eller JVM. Någon av de två tävlingarna. Ja, ja, visst. Det är inte så mycket namnkunnigt folk, men det är ju en tät och jämn speedway. Mm. Ja, jag håller med dig helt. Så att, och jag tycker att vi fick se bra racing och så i SSC. Och ja, nej, jag tycker absolut att det är förare värt att följa, så att säga. Förare värt att kolla på. Mm. Så att, ja, jag hoppas att de som säger så och tycker så, att de kanske tar sig en funderare och ger en chans. Mm. Vi är inte bortskämda med stora tävlingar i Sverige, så att varför skippa en sån här tävling när man har möjlighet att se den? Ja, verkligen. Ja, trist. Men vi såg lite samma syndrom i Kumla förra året när Kumla valde att arrangera SEC. Mm. Folk väljer inte de tävlingarna om, jag vet inte vilka anledningar, varför man inte väljer att åka på en sån tävling. Den har väl inte samma status, och det handlar säkert om pengar också, men alltså, ja. Samtidigt i Tyskland så hade de 10 000 på läktarna på SEC. Mm. Vad är det som har lyckats på en del tävling i Tyskland som inte lyckats i Sverige? Är det för att vi är bortskämda med elitserien och väldigt bra förare varje vecka, så att det här blir inte lika intressant? Eller är det någonting helt annat? Missar vi någonting i marknadsföringen här? Ja, det är det man funderar på. Samtidigt så tycker jag att nu är det ändå Hallstavik och Rospiggarna som har arrangerat SM 2 år och gjort det enormt bra med marknadsföringen och haft de största publikerna på många år på SM. Mm. Och jag har svårt att tro att de har misslyckats med marknadsföringen av tävlingen. Samtidigt ska jag ärligt säga att jag inte har sett jättemycket marknadsföring för tävlingen. Men det kan ju bero på vart man hänger och vart man bor. Så att, ja, jag vet inte. Nej, det är svårt. Bra förare, stor tävling skulle jag vilja säga. Men alldeles för lite folk. Mm. Trist. För Rospiggarna och trist för sporten. Alltså, fasen. Det borde kunna sluta upp lite mer. Ja, men jag tycker det. Men sen, självklart. Det absolut viktigaste för svensk speedway är att vi slutar upp kring elitseriematcherna. Så vi får hoppas att de som inte åkte på den här tävlingen, att de åker på de sista elitseriematcherna istället. Mm, ja, så är det. Och vi har ju en hektisk elitserieomgång framför oss här nu. Och det kommer ju avgöra extremt mycket vad som kommer hända. Och ja, Simon, jag vågar inte tippa längre för att det här är så ovisst. Men ja, vilken omgång vi har framför oss. Ja, snälla någon. Det känns helt magiskt. Riktigt, riktigt, riktigt spännande. Mm, ja. Och ja, elitserien går in i sitt slutskede nu. Och som det har varit den här veckan så har jag haft ett uppehåll då. Och i och med det så har vi inte någon elitserie att prata om. Men ska vi prata lite grann i alla fall om vad vi tror och vad vi tycker och vad som kommer hända? Ja, men det måste vi göra. Självklart. Vi kan inte undvika elitserien helt en hel omgång. Det går ju inte. Nej, vi har ju omgång 13 som kommer köras nu på tisdag. Jag tror det är 15 augusti. Ja. Vi var inne och snudda och snackade lite om det och tänkte lite i förra programmet när vi gjorde våran serietabell. Hur vi tror att det ska sluta. Men vi tar väl lite igen. Det har ju hänt lite i alla fall. Har du fått kalla fötter? Och säger du emot mitt tips här plötsligt? Ja, men jag sa emot ett tips från första början. Så att, det här är ju... Ja, men spekulationer...
nörderi är ju bland det roligaste som finns. Absolut. Och får man fel så får man skit för det. Och får man rätt så... så får man säkert skit för det också på något sätt i slutändan. Nej, men det är ju lite så. Just det här med att sitta och tänka och tycka. Ja, ja. Men vi har ju... vi har ju ändå haft SEC. Den tycker jag är högaktuell i och med att Rospigarna möter Indianerna. Vi kanske kan börja den matchen. Vi har Milik som vann. Andreas som var sjukt snabb. Ja, Torssell körde bra. Torssell körde bra. Och dessutom hade vi en medicinski som inte var med. Alltså, hur ska vi kunna peka på vad som händer i den här matchen? Ja, nej, alltså, det ska jag säga, alltså, det är så svårt, för går man på vad lagen och förarna ska kunna göra, men jag tycker Rospiggarna har en väldigt blandad trupp. De har Jonsson nu som verkar visa form. Så kan man ju, och Torssell körde bra. Och sen har de ju dessutom någon till bra förare kanske i laget. Ja, någon som är med och sniffar i VM-ledningen. Ja, typ så. Doyle där. Så att, men det är klart att de är starka på topppositionerna jämfört med Indianerna. Samtidigt så tycker jag att de här mellanförarna som gjorde att de faktiskt tog SM-guld förra året, där har de ju varit långt ifrån lika starka i år. Och där är ju Indianerna starka i år, tycker jag, att man har en bra jämnhet i truppen. Ja, man har, alltså, om jag på något sätt ska försöka förklara laget som Indianerna ändå byggt, så är det ju att man har ju väldigt få så kallade nollförare. De som åker ut och alltid tar en nolla. Alltså man är med hela tiden. Ja, man är ju det. Man är ju det. Så att, nej, alltså jag tror fortfarande det kommer bli en jättejämn match där på tisdag, och jag ser fortfarande framför mig en väldigt oviss historia, och jag tror det handlar lite grann om Torssell och Jonsson för Rospiggarna, om de kan köra så pass bra som de gjorde i SEC. Och sen tror jag det handlar om för Indianernas del då, dels medicinskis skada, hur mår han, är han med och hur kan han köra, men sen handlar det mycket om Pepp på bortaplan. Vad kan han prestera på bortaplan? För så stark som han är i Kumla, det är han ju inte på bortaplan. Men hur svår tror du banan i Hallstavik är för en bortaförare? Alltså, den borde inte vara så svår. Det är en bra racebana. Samtidigt så är de ju starka hemma, och det måste tyda på någonting. Att de är duktiga på att hitta rätt setup på sin egen bana, och den kanske är lite svår att hitta rätt från början på. Jag vet inte. Jag är inte tillräckligt kunnig just där, så att säga. Jag tycker som åskådare att det ser ut att vara en fantastisk racingbana. Jag tycker när man har gått ner på banan med Anton och sådär, att ja, men det verkar vara en bra racebana. Den borde inte vara så svår. Men ändå så är ju Rospiggarna hemmastarka, som sagt. Ja. Vi får se hur det går. Men jag tycker att det är vinst i alla fall. Jag säger inte att Milik gör Indianernas lag till ett vinnarlag, men man har i alla fall förstärkt oddsen lite grann i alla fall, för att man ska kunna ta en skalp här. Så är det ju, absolut. Så att, det är ingen snack om den saken. Det är klart. Och matchen är livsviktig för båda lagarna. Jag skulle säga att det är laget som vinner den matchen och dessutom lyckas knipa bonuspoängen, det laget håller sig kvar, kanske kan gå till slutspel. Det andra laget är troligtvis det laget som åker ur. Ja. Så viktig är matchen. Ja, det blir en holmgång. Det blir tufft att se. En annan match som är extremt intressant också för slutspelet, det är ju Piraterna mot Eskilstuna Smederna. Där har vi en liten rättelse faktiskt att göra. Som sagt, jag var inte helt med i matchen förra veckan på kaféet där, och jag lyckades läsa siffrorna i fel ordning i föregående
mötesresultat. Jag sa tydligen att det var Piraterna som vann med 46-43 borta mot Smederna, men det var Smederna som vann med 46-43. Så att Smederna har 3 poäng att gå på. Så att jag tror fortfarande inte det förändrar mitt tips, så att säga. Jag gissar ut på 3 poäng till Piraterna i matchen. Men jag sa att det räckte för att Piraterna vinna för att ta bonusen, och det stämmer ju inte, utan de måste vinna med 4 poäng. Ja, ja. Ja, jag vågar knappt gissa den här matchen. Smederna, vi vet fortfarande faktiskt inte vad som händer i Smederna, om man kommer att ta in en ersättare för Laguta. För att nu har man fått godkänt från Svemo om att man får ersätta honom. Alltså, nu pratar vi om Laguta. Man får ersätta honom med en annan förare. Ja, men vad håller man på med på Svemo? Ursäkta. Jag blir bara så fruktansvärt trött på det här. Och i det här fallet, jag ska vara helt ärlig säga att det handlar inte just nu om jag tycker att de ska få ta in en förare eller inte ta in en förare. Men konsekvensen, man är inte så konsekvent någonstans. Och det stör mig enormt. Nu har jag hört att man har ändrat regelboken lite grann sen Darcy-fallen av det här, så att man ska få ersätta en dopad förare. Men då kommer man tillbaka igen. Varför fick inte Smederna ersätta Laguta dag 1 när B-provet blev känt? Då hette det ju att man får vänta tills att han har fått sitt straff. Nu har han inte fått sitt straff än, eller han har inte blivit dömd. Men helt plötsligt mitt i den här processen så ska de få ta in en förare. Och då drabbar ju det Smederna negativt. Då hade de ju kunnat fått göra det för 3-4 veckor sedan också. Ja, nej, det finns ingen kontinuitet i det här, och det finns ingen tydlighet, och det är det här vi måste få bort ifrån sporten. Och det är väldigt konstigt, kan jag tycka, att man inte kan läsa en regel korrekt, för det är det här handlar om. Ja, men hur svårt ska det vara? Alltså, jag förstår inte. Det finns en regelbok, och regelboken säger en sak, kör efter den, men då kan den tolkas olika sätt. Och i det här fallet så har de tolkats på ett sätt av Tony Olsson och Svemos gubbar. Och sen så har ju någon annan tyckt då, troligtvis Smederna, Eskilstuna-Smederna, har ju tyckt att det här tolkas på ett annat sätt. Och sen så där har det blivit en tvist, och sen så har det blivit ett resultat av det. Nej, jag förstår inte. Nej. Det måste finnas ett ja eller nej. Hur svårt ska det vara? Ja, men hur kan man tolka en regel på två olika sätt när man själv har, alltså, är det inte Svemos regelbok, eller vad, alltså, ja, det måste ju vara det. Jag förstår verkligen inte hur kan man skriva en regel som gör att du kan tolka den på nej, du får inte ersätta en dopad förare, och sen kan man tolka den som ja, du får ersätta en dopad förare. Alltså, det är så långt ifrån varandra, så skilda världar, så det, man måste vara duktig för att formulera en så otydlig regel. Och det som gör det ännu mer otydligt är ju att man har skrivit om den här regeln för att det här inte skulle kunna hända igen. Men så händer det igen. Ja. Så kan vi. Och att, samma vis. Vi hade ju Dudek i Dackarna som hade käkat något preparat som inte var tillräckligt bra, så att säga. Och vi hade ju även Darcy Wars fylla där då. De var avstängda, och då skrev man om regeln för att det skulle bli mer tydlighet i det, och ändå så blir det ännu mer otydligare, skulle jag vilja säga. Ja. Nej, men det är det som är så knasigt. Alltså, bestäm mig någon gång bara för hur det ska vara. Och ska vi gå in på åsikt också, så tycker jag att man skriver ett kontrakt med en förare, man har klausuler med vad som gäller när en förare dopar sig, och det är mot alla regler. Och jag tycker att det är fel att man ska få ersätta en dopad förare, för det är en lagsport vi håller på med. Jag tycker det. Och framförallt tycker jag att det ska vara konsekvent. Man ska inte kunna misstolka en sån här regel, för doping är det sista vi vill ha. Det ska vara omöjligt att komma runt, och då måste reglerna vara glasklara. Det finns inget annat. Det är väl lite så jag tycker också. Jag tycker ju
väldigt, ja, men det har vi förstått. Jag gillar ju smederna, Eskilstuna smederna. Jag tycker att det är en bra klubb och jag tycker att de gör väldigt bra saker. Oh. Men, så det här handlar ingenting om det. Men för sportens skull så skulle jag vilja se att smederna inte fick ersätta en förare för att sätta press på de förarna som finns där ute. Förstår du vad jag tänker? Ja, nej, men sätta press på förarna, sätta press på klubbarna att också ha egna kontroller av sina förare. Att förarna ska veta, alltså, om nu inte förbundet gör dopingkontroller kontinuerligt, så ska för klubbarna ha koll på sina förare att de kommer rena till varje match. För annars så är det risk att klubben drabbas om förarna håller på och krånglar och fuskar. Förarna ska veta om det. De kan inte ha en fristad i något land där man kan komma lite bakis och köra ändå, eller man kan dopas och köra ändå, för det görs aldrig dopingkontroller i det landet. Alltså, det ska inte finnas på kartan. Nej. Och som sagt, skittråkigt för smederna att behöva drabbas som lag av att en förare gör ett misstag. Men det är en lagsport. Så att det är inte vilja sätta dit smederna. Men det är väl ett sätt att sätta press på förarna. Att händer det här, att du dopar dig, då åker hela laget dit på det. Ja. Det är dit jag vill komma. Ja. Ja, men det är helt rätt. Och det är liksom, ja. Ja, jag tycker det är skevt. Det är skevt. Ja, vi får se vad som händer i alla fall i smederna, Eskilstuna smederna. Nu. Det är två omgångar kvar och jag vet att de letar, och jag vet att det var ute lite rykten om att Nicky Pedersen eventuellt skulle börja köra i smederna. Men det kan väl ganska starkt dementera att så kommer det inte bli. Nej, det var ett väldigt konstigt rykte, och det känns som att ska man ta bill och buller så nej, men Pedersen och Sagar och stoppa dem i samma lag, det är ju snäppet värre än vad Fröjden gjorde förra året. Han satte Pedersen och Holder i samma lag. Alltså, det skulle då har man inte tänkt någonstans alls om man skulle göra en sån sak. Så att det tror jag inte gynnas med överhuvudtaget att ta in Pedersen i sammanhanget. Nej, och det kommer troligtvis inte bli så. Och vi får se vilka förare som finns kvar. Det finns några starka kort kvar i alla fall. Vad har vi på listan? Ja, vi skulle kunna, men lillebrorsan Laguta finns ju till exempel i det. Men jag tycker också att man fick, även om man tappade en stjärna, så fick man ju in Lebedevs i laget som faktiskt har gjort det bra. Så att jag tycker inte att det alltså, lagmässigt har varit en jättestor förlust. Däremot så är ju Laguta en stjärna och han är en publikfavorit ute i Eskilstuna. Så sätt är det en jätteförlust. Men det tror jag inte man bara kan ersätta med en ny toppförare i alla fall. Vem man än skulle liksom värva in där, så att säga, så tror jag inte jag att det ger tillbaka det man förlorade i Laguta, så att säga. Nej, vi får se om Eskilstuna-spelare agerar, så att säga. De har i alla fall fått klartecken för att ersätta Gregorio Laguta. Och det måste väl tilläggas. Alla våra argument, det är åsikt vad vi tycker om regeln. Jag tycker absolut inte att det är fel om smederna ersätter Laguta nu när de har fått klartecken, för de följer reglerna. Jag har absolut ingenting liksom åsiktsmässigt mot den delen, utan däremot tycker jag att det är en märklig regel och att den märkligen misstolkas så. Men nu har jag fått klartecken att det är okej att ersätta honom, och då ser jag inget problem med. De följer reglerna, klart de ska ersätta honom om de får det. Absolut. Så att inte misstolkningen blir där. Nej, men ja, det är till för att följas, och reglerna borde bli lite tydligare så vi inte får det här otydliga igen. Ja, trist när det gång på gång alltid blir otydligt. Ja, det är faktiskt jättetråkigt. För det, det drabbar vår sport hårdare, tror jag. Ändå. Det är otydligheten. Och varje gång det blir med otydligheten så blir det ett löjets skimmer över hela sporten. Liksom. Jag tror det också. Och, vi får se vad som händer i alla fall
i Smederna, men jag vet att de letar ersättare. Sen om de hittar någon som är vettig, ja, vi får se. Ja. Finalen då? Seriefinalen mellan Vetlanda, Elit Vetlanda och Masarna. Ja, men den är... Vad förväntar oss där? Nej, jag förväntar mig en jättespännande match även där faktiskt. Där har vi... Masarna kommer satsa? Ja, men det... Alltså, både ja och nej. Jo, det tror jag. Tosse vill vinna varenda match. Jag tror att man kommer gå och åka ner dit och försöka vinna. Jag skulle faktiskt bli förvånad annars, för jag tycker att man har... Som jag har lärt känna människorna där uppe, så har man den moralen i kroppen. Och den... alltså vinnarskallen, vinnarviljan. Jag kan inte se Linus Sundström åka ner till Vetlanda och inte vilja vinna matchen. Jag kan inte se Taivo Finnen vilja åka ner till sin gamla hemmabana och inte vilja prestera. Och jag kan inte se lagledarna i Masarna beordra sitt lag att inte köra bra nog. Jag har svårt att se det faktiskt. Man går för vinst, och går man för vinst, då går man ju även för plats om serie 1. Ja, men det är ju så. Eftersom man har chansen på att fortfarande vinna serien, så tror jag att man vill gå för det. Sen spelar jag förlorar matchen, så har man fortfarande andra platsen i egna händer genom att man möter Lejonen som ligger trea i sista omgången hemma. Så att jag tror man är mer eller mindre klar för semifinal. Men självklart vill man vinna serien, och jag tror man också vill ha valet i egna händer om man ska börja hemma eller borta i en eventuell final. Och då, då är det bättre att vinna serien än att vara två. Ja, det blir en spännande seriefinal i alla fall, och det är som sagt de två topplagen som vi har mött. Och det är ju inte en vild gissning om vi ser de här lagen i final längre fram sen, för det är två lag som har extremt starka hemmabanor. Ja, det är ju det. Och jag tror det handlar mest om, för båda lagen vara skadefria, så tror jag att det är de här två lagen vi ser i final. Nu har ju Masarna två förare på skadelistan fortfarande, och det är väl inte helt optimalt. Så att man har ju, jag skulle säga att man har en bra ersättare mot Kim Nilsson i Lambert. Men man är ju lite svagare på reserven än man brukar vara när man har Milberg eller någon av deras juniorer, så att säga, som inte har rutinen för den elitserien. Att köra som reserv istället för Joel Andersson då. Så att jag vet inte skicket på dem och status på dem, om de hinner tillbaka till nästa vecka. Det senaste jag hörde i alla fall var Kim var i princip igång igen. Var inte jättelångt bort ifrån att vi kanske ser honom nästa tisdag till. Det är stört bra läkkött i den mannen i så fall. Alltså. Brytet under armen, tillbaka 2,5 veckor senare, eller 3 veckor senare. Ja, det är galet. Men jag ska inte säga att det är så, men jag hörde det från... Det känns väl kanske som att han som förare säger att han är tillbaka, men skulle jag vara lagledare så skulle jag nog se att vi har ett slutspel framöver också. Jag vill ha det i hel dess till dess. Stå över en match eller två till och bli 100% läkt. Det hade kanske varit min åsikt som jag hade varit lagledare. Det var inte. Det är din åsikt, inte förarnas åsikt. Nej, så att sen får man ju se då. Förarnas åsikt mot hur coachen väljer att ta ut laget då. Ja, den sista matchen då. En match som egentligen känns lite iskall på något sätt. Jag vet inte, men det gäller ju inte så mycket. Båda lagen är klara för slutspel. Båda lagen kommer nog troligtvis pendla där mellan 3:an och 4:an. Det är möjligtvis det man gör upp för, men det är Lejonen och Dackarna. Två lag som, de är bra. Ja, alltså det enda man säger så här, Dackarna har att köra för att bli trea, det är ju för att få välja motståndet i sin kvartsfinal och kanske ha en lättare väg till semifinalen möjligen. Ja, men vad är lättare? Ja, det var jag tänkte säga, det vet vi inte, för vi vet inte, det är fyra lag som slåss om de två platserna, så man vet ju inte ens det
i dagsläget. Det kan ju visa sig att det är Rospiggarna och Piraterna som står där. Och det är dina finallag. Så att, jag menar, och är de där så är de fortfarande med om guldet också. Skulle Smederna och Indianerna stå där så finns det inget lättare att vara bland de två heller. För det är två extremt starka hemmalag. Som både Dackarna och Lejonen har haft rätt så tufft med i år. Så att, nej, jag vet inte. Jag vet inte vad som är bra liksom. Så att, ja, vi är nu Kråka, Micke Karlsson, alltså Dackarnas lagledare, och Anders Föjd tänker inför den här matchen. Men, nej, jag vet inte heller. Jag skulle börja sätta mig och grotta in i det här mycket hårdare än vad jag har gjort inför den här kvällen. Och titta lite på hur man skulle ha tänkt. Jag skulle kunna tänka mig att eventuellt köra en så kallad, inom parentes, läggmatch. För att vara taktisk. Snittmässigt inför nästa år, tänker du, eller? Ja, snittmässigt och eventuellt om man vill välja först. Ja, ja. Nej, men alltså... Jag ska absolut inte säga att jag är emot läggmatcher, för det är en taktisk del av spelet. Men det är ju så, det är svårt att se. Ja, även om jag tycker att det är tråkigt att det är så. Och det har vi ju enbart ens i vokabuläret på grund av snittsystemet. Så är det ju. Men nu tycker jag väl, liksom, jag tycker fortfarande att alla lagen har någonting att köra för. Alltså, Masarna och Vetlanda, de har fortfarande första platsen att slåss om. Lejonen, Dackarna, ja, Lejonen har faktiskt fortfarande möjlighet att bli tvåa i tabellen. Inte helt på egen hand. Men skulle Masarna förlora och tappa alla tre poängerna i Vetlanda på tisdag, och så har Lejonen inte gett allt mot Dackarna och gjort en läggmatch, ja, men då har man ju gett bort en möjlighet att bli två i tabellen och slippa köra kvartsfinal. Och i min värld vore det korkat. Så att jag tycker tabellen är för jämn. Det finns fortfarande för mycket saker att köra om för att det ska kännas aktuellt med en sån match redan i omgång 13. I omgång 14 tror jag vi med största sannolikhet kan få se lite sådana här varianter. Kanske inte från ett helt lag, men från vissa förare för att köra ner sina snitt lite grann. Det tror jag. Ja, det blir intressant att se. Men ja, omgång 13 kommer ju i alla fall beröra och avgöra ganska mycket om vad som händer i serien. Ja, snälla någon alltså. Snälla någon. Det är brutalt mycket som står på spel alltså. Hela tabellen kan kastas om från hur den ser ut just nu till hur den ser ut om en vecka på onsdag. Ja, det kan bli extremt spännande. Vi får se om Pirater, framförallt Eskilstuna Smederna, Piraterna är ju toppen intressant vad gäller striden om sitt sista platsen, och även Rospiggarna, Indianerna. Ja, men det är ju det. Det är femman mot sexan och så är det sjuan mot åttan som möter varandra. Och sexan i Piraterna och sjuan och åttan i Indianerna, Rospiggarna står på 9 poäng allihopa. Skulle Piraterna torska så är det ju de som är 7-8 inför sista omgången, så att säga. Ja, och det gäller ju att komma sexa här då. Som man går vidare till eventuellt slutspel då. Och ja, de körs i slutet på augusti. Börjar ju kvartsfinalen då. En sak som jag tänkte på. Jag vet att vi var inne lite på det med Bosse Widerbrand. Jag vet inte om det var i podden eller om det var utanför podden. Men vi pratade lite grann om det. Vikten eller förlusten av att gå direkt till semifinal. Hur ser du på den? Ja, jag skulle... Nej, alltså jag tror att man har fördel av att gå direkt till semifinal. Men det beror lite grann på också vart lagets förare kör i övriga världen. Hur de är där. Säg att du, hela ditt lags förare har åkt ur i alla sina ligor. Ja, men då kanske det inte är jättebra. För då får de 2 veckor utan körning innan en semifinal. Och det här är ju grabbar som vill kunna köra
kontinuerligt hela tiden. Då är det bra att köra en kvartsfinal för att få matcher även däremellan så att säga. Men annars, med tanke på att hela serien har varit så brutalt jämn i år och alla lag har i stort sett slagit alla. Du vet aldrig när du kan få en skada som kan göra att du helt plötsligt får ett mycket tuffare utgångsläge än vad du tror att du hade. Så skulle jag säga att som det är just nu så är det absolut en fördel att gå direkt till semifinal. Du har mycket större chans att nå en finalplats då. Mm. Du tar många risker ur spel så att säga. Mm. Ja, intressant. Jag vet att Bosse resonerade ungefär på samma sätt, men jag tror att han såg det lite mera från klubbens sida så att säga, att ekonomiskt sett så är kvartsfinalerna ingenting att ha. Nej, alltså det kan jag vet inte om jag köper det resonemanget helt. För det är ändå, alltså visst, skulle Vetlanda vara en kvartsfinal så förväntas ju alla att de ska vinna den kvartsfinalen och gå vidare till semifinal och final. Men samtidigt, alltså det kan vara ett lags sista hemmamatch det året, så varför ska man inte gå och se den och heja fram sitt lag? Det är en slutspelsmatch, det är kniven mot strupen, det är vinna eller försvinna. Även i kvartsfinal. Det är inte en slutspelsserie som det var i fjol, som var helt meningslös och helt värdelös ekonomiskt för alla klubbar som var där. Ja, den var ju katastrofal. Ja, så den är jag glad att vi slipper faktiskt. Och jag är glad att man går emot mina principer och skrotar den redan efter ett år och inte testar det i tre år som jag förespråkar att man ska göra innan man förkastar en förändring. Men den här förändringen borde man inte ens ha genomfört från början, för den var dömd att misslyckas redan året före när den presenterades. Det kändes inte som att det var helt genomtänkt. Nej. Och jag tror inte det fanns någon utanför de som kom på den här slutspelserien som tyckte att den var bra. Utan vi var väl ganska eniga hela Speedway Sverige om att det var en rätt så korkad variant. Döda speedway-matcher så att säga. Nej. Matcher som inte gäller någonting. Det är inte klart, det kommer inte folk på sådana matcher. Nej, och just det här att när det ska vara som mest spännande, när det ska vara som mest högintressant, det ska kniven på strupen, det ska vara allt det här avgörande till slutet på säsongen, då kommer det en massa ointressanta matcher för att något lag redan blivit avhängt då. Jag gillar slutspel och jag ser ekonomiskt sett, tror jag inte att kvartsfinal är en förlust. Det borde det inte behöva vara, för jag tycker att det borde vara så pass mycket spänning i den matchen. Ja, intressant. Det är nästan så att jag skulle vilja sätta mig nu och ringa upp oss och höra hans argument för att kvartsfinaler inte är ett argument. Du förstår. Han säger att han brukar lyssna, så vi kanske får ett meddelande om det sen, om inte annat. Ja, jag hoppas det. Han sa ju att det bästa är att gå ett eller två, alltså man går direkt till semifinal, inte minst ekonomiskt sett. Som sagt, sportsligt sett så är jag helt överens om det, men som sagt, jag tror inte att det ska behöva vara en förlust ekonomiskt när man kör kvartsfinaler. Nej, jag ser tvärtom på frågan. Alltså jag blir så här, men vad fasen, då har man en kväll till att grilla alla de här hamburgarna. Ja. Och man en kväll till att liksom bjuda in till någonting som händer på arenan. Mm. Och just det där, alltså det är inte en död match. Det är en kniven mot strupen match. Det är liksom den första matchen på året som man verkligen har chansen att locka folk. Ja. Så att jag skulle vilja säga att det borde vara årets högsta publiksiffra på de hemmalagarna som är i kvartsfinal. De ska kunna ha högre publiksiffra i den matchen än vad de har haft i någon grundserieomgång. Annars är det någonting som är skevt. Ja, du ser. Du kommer väl återkomma i den frågan. Nu gick vi några veckor framåt. Men Simon, jag vet att vi har ett GP som kallar. Vi har pratat om det tidigare. Vi har haft Linus Sundström med oss i podden. Han sitter nu på ett wildcard och kommer köra på lördag. Och jag vet att du i alla fall, Simon, du kommer vara på plats. Och vad tror vi om Linus
framgångar och lycka i det här GP:t. Sista ordet är inte sagt om ditt deltagande på plats heller, Anders. jag har ju faktiskt inte lämnat walkover än, utan nej, jag ska försöka komma jag också. Vi jobbar på det. Ja. Nej, men alltså, ja, det känns lite, ska man säga, avhugget att inte ha hela helgen i Målilla. Det är en höjdpunkt på året liksom. Mm. På campingen, och vi brukar förespråka den här campinghelgen något enormt, både du och jag. Ja. Och förra årets höjdpunkt var ju helt magisk med liksom hela metanolpoddhusvagnen och hela kittet där runt omkring. Det var ju en sjukt rolig helg. Men jag har faktiskt inte missat ett enda GP i Målilla, tror jag, i alla fall, sen vi drog igång. Jag har alltid varit där med husvagnen. Ja, men du ser, då är det ju bokat och klart nu. Även om det inte blir med husvagn. Men ja, då ses vi. Ja, husvagn blir ju inte i alla fall. Nej, det blir svårt. Nej, men det är så här, normalt sett så har vi löst det. Men i år så har både du och jag barn, och det är svårt att campa och köra den typen av helg, så att säga. Nej, men jag kommer åka ner i alla fall och ta med mig grabben och sambon och se på GP:t. Och jag har ju invitat dig med barn, så att säga, till en mysig dag där. Så att vi får väl... Jag ser fram emot det. Det gör jag. Och, ja, kul. Vad tror du om svenska framgångarna? Linus Lindgren, framförallt kanske. Hemmabana. Ja. Och Lindbäck på det. Ja... Vad tror vi egentligen? Alltså, det är ju en bana som många förare trivs på, och det brukar bli bra racing. Jag är lite rädd för att Lindgren har... Jag tyckte man... Alltså, har han nerverna under kontroll att leva upp till den pressen han kommer sätta på sig själv som hemmaförare? Mm. Det är mitt största orosmål med Lindgren, för annars är han snabb och han kör bra. Men jag är lite rädd för att han ställer för hög press på sig själv och inte kan leva upp till den riktigt. Är det lättare att komma in som en förare som inte kör på samma bana kontinuerligt och leverera? Är det du menar? Ja, men jag tror nästan det. Vi vet ju med oss att det ganska ofta sägs att GP-banorna är inte likt elitseriebanorna. Och även om alla förare vet om det, så även hemmaförarna, i det här fallet Lindgren, Janowski, Dudek, de vet om det här. Men du kommer ändå sen då till GHB Arena, du känner igen dig, kroppen är med på liksom, här brukar jag vara, här känner jag mig hemma, här vet jag hur jag ska sätta upp cykeln. Och så kommer du ut och så är banan inte som den brukar vara, så kommer du ändå jämföra mot hur den brukar vara och försöka hitta en setup för hur banan är idag, med en grundtanke fortfarande om hur banan brukar vara. Kör du inte det varje vecka, så kommer du dit och så gör en bedömning av banan precis som den är för stunden, utan att tänka på hur var den i tisdags, hur var den förra veckan, hur var den då. Och då tror jag du har ett mer öppet sinne till att hitta rätt setup på cykeln. Ja, det behöver inte vara så, men det kan bli så. Det kan vara så. Dackarna är ett lag i alla fall som är fyllt av GP-stjärnor, och framförallt förare som ligger uppe i toppen. Alltså Matej Janowski, Patrik Dudek och Fredrik Lindgren är ju alla de som krigar fortfarande om guldmedaljen i hela GP-serien. Ja. Nu kör de på hemmabana alla tre. Ja, visst, det är häftigt. Ja, häftigt är ordet. På något sätt så förstår väl jag dem, men jag förväntar mig mycket av de här tre förarna. Nej, men det är, ja, och de har så mycket att köra för, så att säga, och Janowski kommer med två raka segrar i ryggen. Förvisso från två små tillfälligt uppbyggda banor då. Men nej, det kommer bli en sjukt spännande tävling, absolut. Ja, men det blir det. Ta Janosis, hans senaste match här mot Eskilstuna Smederna. Han körde 3-3-2, 3-3, och den tvåan var en bonus, så han körde ju fullt. Jajamän, jajamän. Så nu hittar han runt på GHB Arena.
Det kan inte vara så stor skillnad. Alltså det kan inte vara en enorm skillnad att köra elitserien mot GP. Nej, alltså nej, det borde inte vara. Samtidigt det är samma längd, det är samma bana och det är ja, samma oja. Men samtidigt som vi tänker vad vi såg på SM här när vi såg junior-SM och där fick vi se hur svårt det kan vara att köra på sin hemmabana när hemmabanan inte är som den brukar. I hur Joel körde sitt vanliga spår men där fanns det inte material på junior-SM vilket det alltid gör på elitserien. Och sådana här saker. Alltså små saker, det är så små detaljer som gör om du får lite extra fart och vinner titel om du blir omkörd och blir trea liksom. Ja. Så frågan är liksom just det. Ja, jag är så extremt. Ja, jag är så tvetydig i den där frågan för jag tycker ju ändå att liksom har man hemmabana så vet man i alla fall hur kurvorna ser ut och man vet i alla fall ungefär vilket material det är. Men jag sitter inte på en spillvarhoj själv så att jag kan inte säga att det är skitlätt, men jag tycker att det borde vara lättare att hitta inställningarna på sin så kallade hemmabana mot en arena som man kanske besöker en gång per år. Jag är helt med på ditt tänk, det måste jag säga. Samtidigt som jag är också tvetydig som du förstår kanske. Som sagt, samma sak som är din fördel är också det som skulle kunna hjälpa dig rent mentalt så att säga. Men vi har i alla fall tre hemmaförare och de ligger 2, 3 och 4 i tabellen. Så att det är klart som 17, det är högintressant på alla sätt och vis. Så är det. Jag hoppas sjukt mycket på att Fredrik kan lyckas. Och vad vore häftigare än att Fredrik Lindgren skulle kunna få lyfta en pokal framför sin så kallade hemmapublik. Om det nu men han kör ju för Dackarna nu i år och det vore väl magiskt. Nej, jag håller med dig helt. Och jag hoppas på svenskarna överhuvudtaget. Och Linus framförallt på ett sätt att han ska få göra en bra tävling som wildcard. Ja, absolut. Kan Linus göra en final, eller vad säger jag, en semifinal, alltså gå vidare, så tycker jag att vi ska vara nöjda med Linus prestation. Absolut, och jag tycker han har visat bara bättre och bättre form hela säsongen och levererar vecka in, vecka ut och gör det riktigt, riktigt bra. Så att, jag hoppas verkligen på Linus att han ska få visa vad han kan göra. Och så sagt, hur coolt hade det inte varit att ha tre svenskar i semifinal? Ja, vi kommer i alla fall att återkomma med lite spel på GOB Arenas vad säger vi? SGP-omgång eller? Alltså, ja, absolut, det kommer många metanolspel där och de har ju chansen att få Sundsson Racing-tröja också så att Ja, där sa du någonting som vi inte har tagit upp i den här podden idag. Nej, just det. Vilket genomslag vi har haft. Det är skitkul. Ja. Jättemånga som har tagit chansen att få sin Linus Sundström hoodie, som det kallas. Och den är snygg också. Ja, och dessutom är den jävligt skön. Jajamän. Jag sitter i den just nu och den är helt fantastiskt bra. Ja, den är super, super skön tröja och stilren snygg men syns ändå klart och tydligt vem det är liksom. Jag gillar den skarpt, så har ni inte fått en hoodie än och ta chansen. Vad behöver man göra? Gå in, starta ett konto, Snorkbet, lägg ett spel på Speedway för 50 spänn. Skicka er mailadress till oss med även storlek och hemadress dit ni vill ha hoodien, så kommer en hoodie till er. Ja, exakt så enkelt är det. Liksom, det är inga stora grejer. 50 kronor liksom. Ja. Gör det. Alltså, och i värsta fall så vinner de sitt spel också, så har hoodien helt gratis. Ja. Alltså, och dessutom så bibehåller man i Nordicbets normala alltså nystartande kontos grejer, så att
just nu kör de en kampanj där att man dubblar sina pengar. Så sätt in 100 kronor så får du 200 kronor. Ja. Lägg 50 kronor av dem på ett spel på Speedway. Maila oss och så löser vi resten. Mm. Då har du en Linus Sundström hoodie. Ja, det är alltså... Det är för bra för att vara sant erbjudande. Du behöver inte ens vinna för att få en hoodie liksom. Nej, det är skitbra. Så jag vet Linus skickade ut om det var 12-15 hoodies i första ändan. Och jag pratade med Norrigt Bett idag. Och det hade gått ut ungefär lika många till i början på den här veckan. Okay. Så att det är skitkul verkligen. Ja, men kör på den. Alla lyssnare, kör på den. Vi har ju fortfarande vår tävling kvar. I samarbete med Friends Arena här då, där vi ska lotta ut lite fler biljetter och depåpass, och även om Emmy vann 2 stycken idag så finns fortfarande chansen kvar, och det gäller bara att man kommenterar att man vill vara med i tävlingen, så lottar vi utifrån de kommentarerna man får, och vi tar ju kommentarer både från mail, både från kontaktformulär, Facebook, Twitter, ja. Det är väl dem va, Simon? Ja, stämmer bra. Stämmer bra. Ja, metanolpod.com funkar. Mm. Och utifrån det så fixar vi den här tävlingen. Och vi kommer återkomma nästa vecka med en ny tävling. Och lik den som har varit då. Att man får vara med och tävla. Och ja, vi ska försöka på något sätt sammanfatta det här nu. Ja, nej, men alltså som ni märkte så det var inte så farligt att vara med i en tävling, höll jag på att säga. Och nu vet ni hur det går till, så ta chansen att vara med nästa vecka. Ja, det tycker jag. Och vi ringer ju upp de som ska vara med. Så att det är ju liksom inget konstigt, det är inget svårt, utan sitt redo på luren. Jag vet, Emmy satt där på sin mobiltelefon och hon fixar det här galant. Ja visst, är det återigen imponerande starkt gjort alltså. Ja, men hon var duktig, hon visste mycket speedway trots sin ålder. Mm. Ja, helt klart. Ja. Nej, kul. Ja. Så att, ta chansen att vara med. Vi har flera biljetter och depåpass att dela ut, så att, och vi vill dela ut dem. Mm. Och vi kommer göra nästa avsnitt, alltså nästa vecka, kommer vi köra minst 2 biljetter till. Oh ja. Ja. Vi har delat ut 4. Vi har ett gäng kvar. Ja, det här kommer bli skitkul. Simon, klockan tickar och det är dags att återgå till någon form av normal verksamhet. Ja, men jag tänkte jag vill bara få slå ett slag för någonting positivt som avslutning. Ja, och det är så hjärtligt välkommen. Ja, men vad trevligt. Nej, men faktum är, vi pratar extremt sällan om allsvenskan. Och ännu mindre i år med tanke på att det ser ut som det gör med bara 4 lag. Vi är vana med att höra konstant om klubbar som ska degraderas och hoppar av. Och vi börjar bli ganska trött på det här. Och då är det förbannat roligt att få nyheten om att valsarna satsar åter och ska köra allsvenskan nästa år. Ja, det är fantastiskt. Ja, men det är skitkul verkligen. På alla sätt. Det är äntligen en klubb som går åt motsatt håll och ser någon form av positivitet. Och det är skitkul. Ja. Vad kan vi tro då om valsarna? Vågar de satsa fullt ut, eller? Alltså, jag tror inte att man satsar på elitserieverksamhet, men självklart, jag tror inte man väljer att köra allsvenskan för att man ska förlora 15 matcher på ett år, utan nu känner man sig redo för allsvenskan igen, och då vill man upp och vinna matcher såklart, och få publiken att komma. Det tror jag är klart. Nu fick jag en liten spin-off i huvudet här. Nu tänker jag lite vidare. Jag såg en artikel, jag kommer inte ihåg vilken förare det var, men man öppnade upp för att man skulle köra en serie istället. Mm. Ja. Jag vet inte om du har sett den artikeln. Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Nej. Att man skulle slå ihop allsvenskan och elitserien och köra en serie istället.
Och då är frågan, ja, det här är jättelångsökt, men skulle det kunna vara en anledning till att valsarna väljer att gå tillbaka till allsvenskan och komma tillbaka? Att man ser en framtid i en stor serie, så att säga. Kanske, kanske. Nej, jag vet ju bara att Tony Olsson sa när vi intervjuade honom på SM att man jobbar väldigt mycket för att hitta en lösning inför nästa säsong. Mycket är på gång, men ingenting är beslutat och klart, var väl det han kunde säga. Ja, det var någonting som du frågade honom om i våran intervju, så att säga. Ja, precis. Och sen fick jag väl lite mer, tror jag, också utanför mikrofonen sen. Men just att man såg en framåtanda och en vilja, och han var ganska tydlig med att det går inte att ha en säsong till med en serie med bara fyra lag. Det är inte hållbart. Nej. Så någonstans är man ju på väg. Och jag själv är absolut inte främmande för att slå ihop båda serierna till en serie. Och låt det vara ett större spann på golv- och taksnitt. Det behöver inte bli tråkigt speedway bara för att det skiljer lite grann kvalitet på olika lag. Det är snarare så att vi kan få kanske två segment i en och samma serie där det blir fighter kring olika streck. Alltså det behöver inte alls vara någonting negativt, så att säga. Nej, nej. Och det blir fler lag som ska dela på toppförarna, så att det kanske blir färre toppförare i varje lag istället då. Så att, det kanske man kan hitta en form av begränsningar så att det skulle räcka med toppförare till alla lag. Ja, det där är en jätteintressant fråga, och jag skulle vilja snacka mycket med dig om det, men jag känner att det gör vi inte idag. Det har vi ett ämne för nästa vecka. Ja, verkligen. Och där vill jag ha med mig en gäst som kan tycka och tänka i det här. Ja, varför inte Tony Olsson? Ja, han är lite svår att få med. Han brukar inte vilja ställa upp. Och framförallt inte prata om sånt som inte är bestämt. Men ja, vi jobbar på. Någon gång ska han vara med i podden. Så är det bara. Ja. Superkul i alla fall, Simon, att köra det avsnittet. Och kul att vi fick ihop det. Trots att vi på skilda vägar, på skilda håll, sitter med trådlösa anslutningar och ändå får det att funka. Och återigen, Emmy, grattis till dig. Ja. Och tack till oraklet. Ja, vilken kille. Ja. Nej, bra. Vi köper det. Ja, det är helt underbart. Men Simon, vi måste avsluta nu. Jag måste iväg en sväng. Kör på det. Ja, vi hörs om inte förr så ses vi på lördag då. Ja, det är så. Ja, så är det. Ta hand om dig. Du, sköt om dig. Ha det så bra. Detsamma. Hej. Hej. Du lyssnar på Metanol, en Speedway-podd i samarbete med Kickpunch.se, en av de skarpaste illustratörerna och designerna på marknaden. Speedway Grand Prix på Friends Arena. 130 km i timmen. Utan bromsar. Se världens bästa Speedway-förare göra upp live på Friends Arena den 23 september. Biljetter på friendsarena.se. NordicBet, spelbolaget med de bästa oddsen på nationell och internationell Speedway. Stalllyktan, en av de mest anrika pubbarna i hjärtat av Örebro.